Klockan är 12.08. Det är tisdagen den 1 september 2020. Jag, Alexander och Tit idag. Här bodde min farfar när han var liten. Vi var och tittade igår också efter stugan, men då hittade vi inte på den. Så åkte vi runt till olika ställen, men nu har vi hittat på den. Vi är ganska nära Viks slott nu. Och jag har sett när huset på bild för att tänkte att stugan, han tänkte att så lite är jag inte. Men nu när jag här ser jag att det är bara lite över halva ungefär som är isolerad. Den vänstra delen härifrån sett. Den högra är förråd. Så att, här ser man stående grova där, det är gränsen. Och så går muren också inne på den isolerade delen. Och min farfars mor, Oskarina, var ung när hon var änka. Så bodde jag med 6 barn. Och min farfar var äldst av dem då. Född 1890. Jättefint, lummigt och fint.